Hej Erik Slottner. Hej, trevligt att vara här. Du är äldre- och trygghetsborgarråd i Stockholms stad. Ja. Och också gruppledare för Kristdemokraterna. Stämmer bra. Och jag tänkte att vi skulle prata en kvart här om hur det är att tänka som kristdemokrat och de beslut som du ställs inför. Hur känner du för det? Ja, men det känns alltid bra. Det är bra att bli påmind ibland att man inte bara är borgarråd utan man är också kristdemokrat. Jag ska inte säga att man glömmer bort det, men ibland kan det bli, framförallt när man tillhör en styrande koalition, så kan det ibland bli att man glömmer bort vem jag är i denna koalition, och det behöver man ju påminnas om faktiskt. Vilka är ni som styr tillsammans i Stockholm? Det är Alliansen plus Miljöpartiet, så det är fem partier i koalitionen. Ja, det blir väl antagligen tillfällen man måste liksom kompromissa, kan jag Så tänka blir mig. det verkligen, det har jag lovat det. Inte bara för att det är Miljöpartiet, för ibland har vi gemensamt med Miljöpartiet och ibland blir det då kompromisser med andra partier, så är det ju. Men det är klart att när Miljöpartiet kommer in då i ett tidigare fungerande borgerligt samarbete, så klart det utmanar ju våran koalition naturligtvis och de tidigare kompromisser som vi fyra partier hade gjort. Men koalitionen överlever så far, jag tror vi ska överleva hela mandatperioden. Men det områden som du har att besluta om, vad innefattar det och vad är det du jobbar med dagligen? Det är ju den klassiska äldrepolitiken då, med framförallt äldreomsorgen, men också det förebyggande arbetet som ligger på kommunal nivå och mycket av sociala aktiviteter, sociala träffpunkter. Och sen är jag då trygghetsborgarråd, och det innebär att jag är ordförande i trygghetsutskottet som ligger under kommunstyrelsen, och där beslutar vi bland annat om kommunala ordningsvakter som vi gör en stor satsning på i Stockholm. Plus trygghetsinvesteringar, alltså fysiska trygghetsinvesteringar i stadsmiljön. Det kan vara belysning, undanröjning av siktehinder, och det kan vara ljudlarm på förskolegårdar för att skrämma bort narkotikasäljande ungdomar. Eller kan det vara ljusbelysning som gör att det blir ogästvänligt på platser där man inte vill att det ska vara gästvänligt, och så vidare. Och sen har vi också ett ansvar för kamerabevakningen i Stockholm och se till att vi får fler kameror i våra offentliga miljöer tillsammans med polisen. Och vad är det som har lett dig liksom till att vara kristdemokratisk politiker i det här? Och då får man gå långt tillbaka i tiden. Då är vi tillbaka till 1992 faktiskt. Jag var bara 12 år när jag blev medlem i KDU då, och fick mitt första uppdrag precis när jag skulle fylla 13. Jag lockades av Kristdemokraternas kombination av att vara ett borgerligt frihetssträvande parti, men som hade väldigt stor tyngd och väldigt stor, kan säga, i sin argumentation betonade mycket det sociala ansvaret för människor som är utsatta i vårt samhälle, både i Sverige men också i vår omvärld. Och att man hade ett etiskt raster i sin argumentation. Att vi kan inte bara bygga ett gott samhälle med lagar och förordningar och så, utan vi har väldigt mycket att vinna på om vår gemensamma värdegrund och våra etiska rättesnören kan få tydligare, säga, påverkan på våra samhälle. Och det lockades jag av, den kombinationen av politiska, säga, budskap och politiska värderingar. Men 12 år gammal så började du inte där du är nu, utan du har ju kommit dit Gick jag skolan fortfarande? lite senare. Men just det här kombinationen då, liksom ett etiskt raster och sakfrågor, hur löser du det i vardagen? Alltså det där är ju, jag menar, det är ju så här, om man pratar ideologi så är det alltid lättare sagt än gjort. Och sen prövas det här i enskilda politiska ställningstaganden, och det är väl så att alla gånger så går det inte att se den ideologiska motiveringen, och ibland är det mycket lättare. Jag menar, när vi inför valfrihetssystem inom äldreomsorgen, och vi inför lagen om valfrihet, och vi har mycket både privat och kommunala utförare, då är det väldigt lätt att se att detta gör vi för vi vill öka valfriheten för enskilda människor, och vi vill att liksom civilsamhället, föreningslivet ska ha möjlighet att komma in på olika, kunna
erbjuder olika tjänster inom välfärdsområdet. När vi har mycket insatser för att motverka ofrivillig ensamhet bland äldre som jag jobbar mycket med, då är det väldigt lätt att se att det är en viktig kristdemokratisk fråga utifrån vår ideologi att människan är en gemenskapstörstande varelse och inte är sig själv nog. Sen det är klart att när man ska bygga ut cykelvägar eller ska vi göra om parkeringsplatser till cykelvägar eller ska de fortfarande få vara parkeringsplatser, kanske inte alltid ideologiska raster som ligger bakom det. Men så det är väl lite från sak till sak. Men jag försöker verkligen ta med mig detta i mitt politiska arbete. Hur kan de förslag och åtgärder vi genomför göra så kristdemokratiska som möjligt, och hur kan jag se till att få en kristdemokratisk touch på dem? För mig är det viktigt faktiskt. Skulle du säga att det finns liksom skillnader om man tittar på andra partier? För det är inte så att andra tycker illa om våra äldre eller vill att de gärna ska sitta ensamma. Så vad är det som gör att det är viktigt för dig som kristdemokrat? Jag tycker ändå, nej men så är det naturligtvis, men jag tycker ändå drivkrafterna ibland kan se annorlunda ut. Jag kan märka att de andra partierna lyfter inte de här frågorna lika mycket. Sen tycker ju de, det är ju inga som är emot detta när jag driver frågorna. Det kan ju säga vara problem ibland att man inte får tillräckligt mycket konfliktytor, för det är viktigt i politiken också, konflikten och debatten och komma ut i media. Men jag tycker ändå när man sitter och pratar äldrepolitik, får ta ett exempel, så är det väldigt uppenbart. Vad tycker jag att detta är kanske mer djupt rotat i en kristdemokratisk själ än i andra partiers själar. Och det är väl ingen tillfällighet att de andra partierna verkligen stirrade ut på mig när vi sa vem ska vi äldreborgarråd, och alla vände sin ansikte mot mig. Därför man tycker det där ska ju kristdemokraterna ha hand om. Nu har vi fått lite grann av en överblick av det som du har att jobba med till vardags och så. Men skulle du kunna vara lite konkret i några frågor där du känner att ideologin har fått vara vägledande för dig? Just det som jag var inne lite på innan med att motverka social isolering och ofrivillig ensamhet bland äldre. Det här har varit har varit och är en viktig fråga för mig, och jag vet att det här driver inte minst Jakob Forssmed också som på nationell nivå i riksdagen, och jag funderar mycket på hur kan vi ta ner det här på kommunal nivå, för det är väldigt lätt att skriva i en budgettext att man ska motverka social isolering och sen står det där som en liten fin formulering och sen görs det inte så mycket. Det är självklart så att det finns sociala träffpunkter. Vi har ideella föreningar som riktar sig till äldre som jobbar med detta. Men det pågår väldigt mycket arbete. Men jag ville ändå fördjupa detta. Mm. Och en sån sak vi gjorde som jag kände som väldigt kristdemokratisk och som inget annat parti kan jag lova skulle komma på, det är ju att ha en särskild person i kommunen som är anställd bara för att jobba gentemot föreningslivet som vänder sig till äldre personer. För att dels få fler äldre att hitta de här föreningarna, men också få fler volontärer att vilja engagera sig för att hålla äldre människors sällskap på olika sätt. Men också kunna få fler äldre att faktiskt bli engagerade i föreningslivet som ett sätt i sig att bryta äldres ensamhet. Så nu har vi en särskild person som är avsedd för detta och jobbar heltid med just detta och knyta kontakter med föreningar. Och det tyckte jag, det kändes kristdemokratiskt av syftet var väldigt bra, att minska äldres ensamhet. Men också att vi involverar just föreningslivet, att det inte alltid blir någon kommunal person som ska se till att ordna alla de aktiviteterna, utan att vi tar nytta av det rika och starka civilsamhälle som vi ändå har, såväl i Stockholm som i övriga Sverige. Sen har vi lagt pengar på särskilt matlyft som vi kallar det för. Och då får stadsdelsnämnderna, som nu är 13 stycken i Stockholm, de får då ansöka om olika projekt där maten är inblandad som ett medel att bryta äldres ofrivilliga ensamhet. Mm. Första året vi hade detta så att det ansöktes om några miljoner med kreativitet. Jag var lite besviken att det inte kom in fler ansökningar. Men sen förra året så fyrdubblades ansökningarna, så då har liksom stadsdelarna kommit igång med sin tankeverksamhet och tagit lärdomar av varandra. Och det har varit fantastisk kreativitet i våra stadsdelar, mängder av olika projekt och idéer har skötsats då, där man samlas i grupper för att äta mat tillsammans, eller där äldre män får laga mat i grupp
Och där man bjuder in till foodtruckfestivaler och picknickar och så. Så det har varit jätteroligt. Och där, och något exempel jag särskilt gillar, det är ju när man inom hemtjänsten har då de som har matlåda som hemtjänstinsats, att de kan få äta sin matlåda tillsammans. Plats. Så det är många sådana där olika saker, och det tycker jag har varit jätteroligt. Och utifrån Stockholmsmat mätt så är det inte så mycket pengar. Vi lägger 4,5 miljoner på det här. Mm. Och det är inte så mycket av en budget som omfattar för äldreomsorgen, 8,1 miljarder. Men ändå kunde man hitta väldigt mycket insatser för de här pengarna. Det gör ju stor skillnad att kunna få äta sin mat i gemenskap eller kunna vara med när den lagas. Liksom för det, precis. Ja. Mm. Och det kan vara som ett exempel innan jag blir för långrandig. Statsbidragen som går ut, vi får en del statsbidrag från regeringen också. Och där vi kan använda dem på ett bra sätt, tycker jag, och verkligen se till att de här statsbidragen nu riktas till det här arbetet för att främja social gemenskap och sälj. Jag tycker det är viktigt att göra det. Mm, absolut. Jag tyckte det var något spännande där som jag hörde i det du sa också. När du pratade om att allting ska inte lyftas över till kommunen, utan att man ska ta liksom nytta av det rika föreningsliv som finns. Varför är det viktigt? Liksom? Hur ser Kristdemokrater på samhället? Ja, att samhället inte bara är staten. När man säger samhället idag, då menar man väldigt ofta det offentliga samhället. Men hos oss, för en kristdemokrat, så är ju det offentliga sektorn egentligen. Det är ett komplement till familjer och föreningsliv och enskilda personer. Så vi ska egentligen inte ha så mycket mer offentlig sektor än vi behöver. Men den staten ska vara stark. Det offentliga ska vara starkt och tryggt. Där och när det behövs. Men det som människor kan sköta på egen hand, antingen för sig själv eller inom familjen eller med föreningsliv, där ska inte det offentliga behöva gå in och lägga sig för mycket. Mm. Och det är ju kristdemokratiskt synsätt på det. Och där behöver vi, därför vi pratar så mycket om att stärka familjen, stärka civilsamhället. Därför det finns väldigt mycket som föreningar och familjer och enskilda människor själva kan göra, och låt dem då göra detta så att det offentliga samhället kan vara starkt när det väl behövs. Mm. Tack så mycket, Erik Slottner. Du har verkligen fått, jag tyckte du sammanfattade det väldigt fint, och jag tror att det kan vara till stor inspiration för många som lyssnar. Tack att du ville vara med idag. Ja, tack så mycket.